Vi fortsätter med de principer som finns för analys av trafiken i ett intrångsdetekteringssystem. Den första delen av analys vi kan göra är förbjudet-kategorin. I en förbjudet-kategori finns till exempel saker som enkla regler. De här är precis samma typ av regler som återfinns i en paketfiltrerare. Ett intrångsdetekteringssystem har alltså stöd för vanliga enkla regler som berättar att vissa IP-adresser får bara nås med vissa portnummer och så vidare. Enkla regler fungerar på precis samma sätt för en paketfiltrerare, så i en IDS har vi stöd för vanliga regler som säger ja eller nej till vissa portar och IP-adresser. Nästa punkt som vi har stöd för är signaturer. Jag sa förut att en intrångsdetekterare prenumererar på signaturfiler. Dessa signaturfiler finns ofta i XML-format och beskriver en signatur för hur en känd attack kan tänkas gå till. Som tredje punkt här så har vi då en lista över kända attacker och olika missbrukare av bandbredden på internet. Så den första kategorin av underlag som vi har är om förbjudet regeln. Vi har enkla regler, signaturer och kända attacker sedan tidigare. De använder vi för ett beslutsunderlag. Vidare kommer vi till det som gör just intrångsdetekterarna en generation bättre än paketfiltrerarna. Onormalt-kategorin handlar om att vi har en del parametrar som vi kan överföra till att bevaka. Vi tittar på vad ett normalt beteende på vårt företag är och kan utifrån det här normala beteendet hitta beteende som inte är normalt. De här kategorierna är helt nya för ett intrångsdetekteringssystem. Sån här kontroll kan man inte göra på en paketfiltrerare. En annan sak som man kan göra på en paketfiltrerare som man inte kan på, eller förlåt, en ytterligare en grej som man kan göra på en intrångsdetekterare som man inte kan göra på en paketfiltrerare är att hitta nya attacker. Hur gör man då för att identifiera kända former av attacker på internet? För detta så använder vi vanliga brandväggsregler. Vanliga brandväggsregler säger att vissa IP-adresser och vissa tjänster får lov att förekomma medan andra inte. Det är ett otroligt kraftfullt sätt och det är relativt effektivt också. Men visst lämnar det en del åt önskan att kunna identifiera saker som är mer än bara gamla brandväggsregler. Och till det kommer vi nu. Vi kan identifiera andra former av attacker genom mönstermatchning. Mönstermatchning är det sättet som en vanlig antivirusprogramvara använder sig av. Vi har en signaturdatabas med information om hur kända nätverksattacker går till och vi kan då få en signaturfil som innehåller en liten signatur över hur alla dessa olika former av kända nätverksattacker kan tänkas gå till. Vidare så använder vi oss av så kallade dynamiska associationer. Vi kan med hjälp av att vi har en historik uppbyggd i vår intrångsdetekterare lägga märke till att vi redan har haft till exempel första halvan av den här attacken mot vårt nätverk. Så när nu den andra halvan av attacken kommer kan vi hitta och bekämpa den här. Något som en intrångsdetekterare kan som inte en paketfiltrerare kan är att identifiera nya attacker. En ny attack är en attack
som inte har drabbat någon annan och således inte finns någon signaturfil i vår anti-hacking-signaturdatabas. Man kan identifiera sådana här nya attacker genom att titta på statistiska profiler över hur attacken verkar gå till. Vi tittar till exempel på de paket som kommer in. Gick paketen ingående eller utgående? Var det någon speciell tid på dygnet? Var det många paket eller var det några enstaka paket? Om paketen tillhörde någon form av session, vad var det för annat som utmärkte den här sessionen? Användaren som fick den här attacken mot sig, vad var det för något som gjorde att just den här användaren fick attacken? Var det något speciellt beteende till exempel som den här användaren gjorde för att råka ut för en attack? Tjänster som var öppna vid det här tillfället, vad var det för tjänster öppna och vad var anledningen till att just dessa tjänster var öppna? Det finns många olika faktorer vi kan ta med i bilden för att identifiera nya attacker. När vi väl har identifierat en ny attack ser vi naturligtvis till att rapportera den här attacken till företaget som tillverkar vår intrångsdetekterare så att den här kan spela in attacken och leverera ut till alla andra i form av en attacksignatur. Har nu någon annan drabbas av samma attack så kommer deras intrångsdetekterare att känna igen och motverka attacken före den hinner hända. Var ska då analysen ske? Sensorerna skickade ju sin analysdata till en sensor. Sensorerna skickade sin data till en central analysmotor. Var kan man då placera denna centrala analysdatorn? Antingen kan vi distribuera ut den så att varje sensor innehåller en analysmotor. Nackdelen med detta är att sensorerna blir ju än mer komplexa än de redan är och suger än mer kraft av datorn de sitter på än de redan gör. När sensorerna sedan ska uppdateras och analysmotorn behöver uppdateras kan man då antingen lösa detta genom att man har någon form av central enhet som ser till att uppdatera alla eller på något annat sätt. Det vanligaste sättet man ändå använder sig av är att ha en central analys. Varje klient ser till att genom sin sensor meddela den centrala enheten om aktiviteten hos respektive klient. Kommunikationen mellan klienten och den centrala analysmotorn blir ju naturligtvis viktig att skydda till varje pris. En attackerare som tar sig in på en dator vill ju naturligtvis strypa kontakten med den centrala analysmotorn. Information ska alltså färdas ifrån sensorerna till den centrala analysmotorn. Man kan genomföra den här överföringen på två olika sätt. Vi börjar med push. Push innebär att det är sensorn som är initiativtagaren. Det är sensorn som med vissa tidsintervall eller efter en viss mängd har uppnåtts ser till att skicka sin trafikinformation till den centrala analysmotorn. Det är alltså här sensorn som är den aktiva initiativtagaren. Man kan då ställa sig frågan, vad betyder ingen information för något? Betyder det att datorn kanske är avstängd? Eller det finns ingen aktivitet på datorn för tillfället? Eller betyder det att någon har attackerat datorn och slagit ut sensorn? Det andra sättet att överföra information på är pull. Pull innebär att vi från det centrala hållet nu är initiativtagaren. Från det centrala hållet ser vi till att dra information från klienterna. Även pull-tekniken har ju naturligtvis sina nackdelar.
Om intervallerna mellan det att vi drar information från klienterna, om de intervallerna är långa, så kan vi naturligtvis missa attacker. Om vi drar information var 20:e minut till exempel och en attack händer precis efter det att vi har dragit informationen från klienten, kommer vi inte att se attacken på ytterligare 20 minuter när nästa varv av insamling börjar ske. Om vi å andra sidan sänker ner intervallet, att vi kanske en gång i sekunden frågar efter information ifrån våra utdistribuerade sensorer, så kommer ju naturligtvis otroligt mycket av nätverkskraften att behöva läggas på något som egentligen är fullständigt onödigt. Om vi nu märker att en attack har skett och vi har upptäckt den och så vidare, det är dags att göra något. Det finns olika åtgärder man kan vidta. Den absolut vanligaste formen av larm, av åtgärd, är larm. Larm innebär att vi till exempel skickar e-post och vi skickar sms till berörda personer. Så de personerna som är systemadministratörer och har ansvar för vissa tjänster får ett meddelande i telefonen om att nu har det hänt något. Vi kan även omkonfigurera brandväggar, och detta leder oss in på den sista modellen, intrusion prevention, mer om den sen. Intrusion prevention innebär att vi har en återkoppling till brandväggen. Om en viss IP-adress attackerar oss, så kan vi som åtgärd välja att konfigurera om vår brandvägg för att stoppa den här personen från att skicka data till oss. Andra attacker kan till exempel avhjälpas genom att avsluta sessionen. Vi kan ifrån IDS-hållet se till att både klienten och servern som håller på att ge oss fultrafik får en session som blir avslutad. En relativt oetisk sak att göra är naturligtvis att hacka tillbaka. Man kan till exempel skicka enkla former av attacker och så vidare till klienterna för att så att säga ge tillbaka med samma mynt. System på marknaden idag då? Ja, intrångsdetektering är ingalunda nya grejer. Det har funnits intrångsdetekteringssystem på marknaden under många år. Snort är det första jag kommer att tänka på. Snort är ett open source-baserat initiativ till att skapa sig en intrångsdetekterare. Snort är en så kallad host-based intrusion detection, det vill säga sensorerna placeras på nätverksutrustning och servrar. En annan vanligt förekommande modell av intrångsdetektering är Cisco's intrusion detection, som av förklarliga skäl är ett nätverksbaserat system för hantering av elakartad nätverkstrafik. Om vi tittar på de system som finns på marknaden idag, så finns det en hel del som kännetecknar dem. Attacksignaturerna är normalt ett par hundra stycken olika. Detta kan jämföras med ett antivirusprogram som har många tusentals antivirusregler i sin databas. Attacksignaturerna för intrångsdetekterare brukar normalt sett vara ett hundratal eller ett par hundra stycken olika attacker. Dessa uppdateras regelbundet, men till skillnad från antivirus så tillkommer det här väldigt få nya attacker per vecka så att säga. Interoperabilitet mellan system finns inte. Man kan inte välja att köpa intrångsdetekteringssystem från företag A och använda signaturfiler från företag B. Vidare är skalbarheten ett mycket stort problem. Ett par hundra stycken klienter per central enhet och mer orkas det inte med.
Kopplar vi in fler än ett par hundra agenter så kommer den centrala enheten att gå fullständigt på knäna. Jag skulle nog inte ens rekommendera ett par hundra stycken. Intrångsdetekterare är en relativt nytt skydd. Det har funnits ganska länge, men det är fortfarande tämligen ovanligt ute bland företagen att använda sig av intrångsdetektering. Det finns en skrift som heter 50 Ways to Defeat Your IDS, skriven av Cohen. I den här skriften kan man läsa om flertalet olika sätt att komma runt en intrångsdetekterare. Man kan till exempel dela upp en attack och skicka attacken ifrån en del olika IP-adresser. Det här brukar lura de flesta intrångsdetekterare. Det bästa sättet ändå att gå runt en intrångsdetekterare torde vara att skicka tillräckligt mycket falsklarm så att systemadministratörerna blir trötta och slutar att kolla upp det hela. Ännu ett sätt att komma runt intrångsdetekteraren finns i en annan skrift som heter Anti-IDS Tactics. Det är en grupp som heter Rainforest Puppy som har skrivit den här. Och exempelvis så kan man då dela upp paket i några enstaka tecken per paket. Dessa paket kommer att fragmenteras upp kraftigt av nätverket och förhoppningen är att intrångsdetekteringssystemet inte kan se helheten av den här attacken. Intrusion prevention är det nya inneordet för brandväggar. Jag brukar klassificera brandväggarna i några få generationer. En vanlig paketfiltrerare kallar jag för första generationens brandvägg. En vanlig paketfiltrerare arbetar med en enkel regellista. Generation 2 av brandväggar kallar jag för intrusion detection. Intrusion detection är alltså den modellen som använder sig av signaturfiler och kan dessutom urskönja vad normala och onormala beteenden är. Tredje generationen brandvägg brukar jag kalla intrusion prevention. Den här modellen, den tredje intrusion prevention-modellen, har dessutom en återkoppling tillbaka till brandväggen. Det brandväggen nu kan få som förslag ifrån intrusion prevention-systemet är till exempel att avbryta TCP-uppkopplingar och att stoppa systemanrop i precis det ögonblick när det händer. Terminologin runt intrångsdetekteringssystem är mycket, mycket osäker. Saken är den att det finns företag som tillverkar brandväggar men säljer dem som om de vore intrångsdetekterare. Det finns även företag som tillverkar rena intrusion prevention systems men säljer dem som om de vore IDS, intrusion detection systems, har den anledningen att namnet på produkten kanske inte önskas ändras över tid och så vidare. Terminologin om vad intrångsdetekterare, paketfiltrerare och intrusion prevention, vad som är egentligen skillnaden mellan dessa tre, spekuleras det om. Vi går tillbaka till några vanliga kända former av brandväggar och landar på stateful packet filtering. Stateful packet filtering är vad jag skulle vilja kalla generation 1,5 av paketfiltrerare. Det som skiljer en vanlig paketfiltrerare ifrån en brandvägg som har stateful packet filtering är det att stateful packet filtering håller koll på hela TCP-sessionen. Normalt sett fungerar stateful packet filtering på det sättet att första paketet i en session som kommer till brandväggen undersöks av brandväggen och tar ett accessbeslut, till exempel accept.
När sedan nästa paket i samma sektion når brandväggen kontrollerar brandväggen först och främst om det finns något i tabellen på brandväggen som berättar att det här paketet har tidigare blivit okejat. Att göra uppslagningen i den interna tabellen över okejade sessioner, det tar kortare tid än att kontrollera gentemot reglerna. Därför får man en brandvägg där första paketet i varje session kontrolleras gentemot reglerna. Däremot kontrolleras inte efterföljande paket i samma session. En annan variant av 1,5 generations brandväggen jag vill nämna är så kallad Deep Packet Inspection. Deep Packet Inspection innebär att vi har en brandvägg som inte bara tittar på lager 3, det vill säga på nätverkslagret. Den tittar dessutom på lager 7. Lager 7 är applikationslagret. Vi kan med hjälp av en Deep Packet Inspection brandvägg bygga en brandvägg som kan tillåta till exempel webbtrafik men inte webbsidor som innehåller ordet script. Vi kan tillåta mailtrafik, fast inte mailtrafik som innehåller applikationskommandot kill och så vidare och så vidare och så vidare. Deep Packet Inspection innebär att vi har en brandvägg som är medveten om vad det är för applikationsdata som skickas över länken. Mer information om brandväggar finns på den här sidan. Jag har samlat ihop en del bra skrifter jag har hittat genom åren på brandväggar och jag skulle tycka det var väldigt roligt om ni valde att kolla upp några utav dessa böcker och läste vidare i. Och med de referenserna i färskt minne så avrundar vi den här dagen och jag hoppas att ni har lärt er ett och annat. Tack för mig!